Vad snurrar det? Vad gör han? Han är trött nu. Ja, Jaha, grattis! Dagens första. tack. Skönt. Varsin. Precis. Och där har vi iPiloten. Nyköpt. Oskar har köpt en ny båt. En ny båt. Vad var det den här? Sliter linan, eller? Det såg ut att vara fisk. Åh, vilken kul hugg då! Smack i bång, sa det. Åh, han drar. Det är fint. Här måste du väga. Ja, det kan vara över 3, va? Ja, kul! Ja, han smackar på rejält i hugget. 3,9 kilo. Det är helt okej för att vara 20 juli. Och typ 22 grader i vattnet. Fruktansvärt hugg, kan jag säga. Smack! Det här är min tredje fisk. Jag är uppe i 4 poäng nu. Andreas har 5 fiskar då. Och 9 poäng då. Så att jag ligger under än så länge, men nu kommer vi. Det börjar ta sig ändå. Vi prövar en gammal storm. Det här är kul. Jaha, hur går det? Det här är min 4:e fisk, så det går sig sådär. Han ger sig inte.